Då var det måndag igen och det är dags för live från det hemsökta museet. Och här har vi i studion Niklas, Tony och Lenny. Oj, oj, snyggt, där fick du till det. Ja. Ja. Härligt, härligt. Dags för en ny måndags live igen. En ny vecka. Är det måndag då? Det är måndag idag. Oh. Härligt, härligt. Tack för alla hjärtan. Tack till alla ni som är med på den här liven. Och som vanligt kör vi 20 minuter öppet för alla. Och sen går vi in i medlemslive. Vi kan väl säga det också. Välkommen alla nya medlemmar och gamla medlemmar. Vi ser att det kom in några stycken här i början av sändningen här. Ja, nu håller jag på nysa. Jaha, ska du göra en sån? Ja, du börjar med en sån. Så jäkla bra att vi varenda vecka lyckas pricka in måndagslivarna på måndag. Ja, fast med fredags. Det är inte dåligt. Ja, men det är bra, det är bra. Ja. Ja, hörni, hoppas att ni mår bra. Vi mår super, super. Vi vill bara börja så här, hörni. Klockan 8 om drygt 2 timmar får ni inte missa. Det är ju Kristallengalan. Precis. Spökjakt är nominerat igen. Ja. Spökjakt har vunnit 3 år i rad. Kan det bli den fjärde? Hoppas det verkligen. Alltså 100%. Men det, ska jag säga, det är grym konkurrens idag. Det är många, många bra serier som är nominerade. Mm. Så här gäller det verkligen att vi tillsammans gör ett jobb. Alltså jag ska hem och tokrösta. Ja. På spökjakt som årets tittarfavorit. Precis. Mm. Ska du rösta? Ja. Ja, Niklas. Ska hem. Ja. Ja. Johan, ska du rösta? Ja. Härligt, härligt. Hoppas att ni ska rösta också. Kommer bli så spännande. Menar, vi har ju redan skrivit historia med att det har varit 3 år i rad. Ja. Kommer det bli ett fjärde? Ja. Det hoppas vi, det hoppas vi, det hoppas vi. Jag håller tummarna. Jag håller tummarna. Verkligen, verkligen. Så missa inte det, hörni. Kristallen galan på SVT idag klockan 8. Ja. Mm. Ser du? Klart vi ska rösta, rösta, rösta. Ja, härligt, härligt. Ja, men hörni, ska vi ta en lite snabb incheckning? Du är bakom väggen, Johan. Ja. Vad säger du? Det är måndag. Det är fullt upp. Ja. Ja. Och på fredag. Är det fredag? Och då flyger vi till USA. Ja. Så det är lite förberedelse kvar för detta. Men vi har jobbat hårt allihopa idag för att få ihop det sista här nu. Så att nu känns det bra. Mm. Ja. Ja, Lenny då? Ja, men det är bra. Jag ska också ut och flyga på fredag. Så att jaha. Det är, ja. Var ska du? Nej, men jag ska åt andra hållet. Ja. Nej, men det är ju, alltså, ja, vi kommer ju prata om det, men vi ska ju till USA och det är ju pirrigt. Mm. Alltså allt kretsar kring det just nu. Mm. Tankar och förväntningar. Jag tänkte säga mardrömmar och allt som kommer på det liksom. Så att, men det är måltoppen, kort sagt. Härligt, härligt. Kort svar här. Ja, Niklas? Allt är kast och vi ska, ja. Jag får inte följa med till USA. Nej. Nej, allt är bra. Vi ska åka faktiskt till USA och det blir ju otroligt intressant där. Det är som sagt, det är mycket att tänka på, mycket att planera. Det är så mycket som händer på den här resan, så just nu min hjärna typ scrambled eggs. Mm. Jag börjar träna gott på engelska redan nu. Ja. Otroligt gott. Herregud. Ja, du då, Tony? Ja, men jag ska till USA. Ja. Men du får inte följa med. När ska du åka? Ja, nu på fredag faktiskt. Okej. Okay. Ja, du inte visste det som blir fredag. Jäkla kul att vi åker samtidigt, ja, allihopa. Har ni tänkt på att vi ska åka ihop dit? Jaha. Ja. Och det är inte bara vi heller. Det är ju Viktor som ska filma en hel del. Vi har ju Vilma som är medium och Johanna Öholm som ska med. Ja. Så att vi är ett gäng som drar iväg till USA och med slutdestination, till att säga, eller en påbörjad destination av Conjuring-huset. Johan, är det livesändningen? Har du koll på det? Den 8 september. Ja! Härligt, härligt. Bara funderar vilken månad det var först. Det var det som var problemet. Och? Nej. Då kör vi igång, hörni, och då är det ju många, många timmar ifrån Conjuring-huset där, och har ni missat det att vi ska sända live därifrån, då har ni inte missat det nu. Och det står väldigt mycket information på hemsidan kring det här också. Precis. Ja, så det är väl det som händer. Nu idag Kristallen galan 2000, rösta gärna på det. Gå och rösta först klockan 8. Och sen drar vi iväg till USA på fredagen. Mm. Ja. Ja, med destination New York först. Svårt att smälta. Ja, otroligt. Ja. Otroligt. Det är väl det som ligger i närtid, kan man säga. Sen är det mycket annat nu. Som hade ute i korridoren, hörde jag precis. Ja. Eller var det du, Johan, som gjorde något? Nej, jag har inte gjort någonting. Något som lät i våran lilla
korridor här. Vi sitter men jag på... hörde det ljudet en gång tidigare när jag var där inne faktiskt imorgon. Aha. Det låter som att det är något som faller på golvet. Ja, lätt som en sten. Typ, som jag har varit och tittat flera gånger men hittar aldrig någonting. Mm. Ja, det kan bli spännande. Jag sa ju det inledningsvis att vi kör ju nu den här öppna. Sen är det medlemslive från klockan 20 över till klockan 19. Och sen är det ju en streaming från museet då. Ja, just det. För alla ni som är platina medlemmar och uppåt. Vänta, så att... nu, vänta nu, du har ju dragit ut hästen. Ja, jag har dragit ut hästen. Det var den som lät. Kanske. Har vi en häst här inne? En gunghäst. Jag tar en plockar ut en häst. Ja. Okej. Okay. Ja, vi kommer titta på det under medlemsliven, va? Vad vi har placerat ut. Du brukar ju dra lite grann längre där. Ja, precis. Välkommen mer medlemmar. Här var Therese kom in här precis. Ja, välkommen, välkommen. Välkommen, välkommen. Ja, var var jag någonstans? Platina liven, precis. Som är för museet här ikväll då. Kvart över sju cirka ungefär. 6:45. Ja, vi kan också nämna det. Det är lite nya öppettider på museet den här veckan. Och sen även nästa vecka kan vi säga. Och under hela september och hösten sen då. Nu i veckan, bara för information om ni har tänkt komma hit, så är det öppet nu på onsdag mellan 12 och 18. Sen är det stängt torsdagen och sen är det öppet fredag 12-18. Och sen är det lördag 10-18 och söndag 10-18. Och sen nästa vecka, då är det ju bara uppe fredag, lördag, söndag. Och så kommer det vara under hela september. Mer info, det finns också på hemsidan. Bara kika på det i så fall. Och vi börjar ju närma sig slutet på Borgvattnet och sommarkaféet. Jajamän. Inte slutet för Borgvattnet, men för kaféet. Ja. Tack till alla som har kommit där. Vi kör ju på det sista nu, de här sista dagarna i augusti. Och sen får vi se hur det blir i september. Kanske någon helg har vi öppet där. Ja, precis. Ja, då var det väldigt mycket folk där. Vi har träffat otroligt mycket människor under den tiden vi var där. Mm. Våffla, Tony, åt en? Ja, jag sa ju det sist många, många. Jag åt nog bara en, ja. Nej, två. Ja, jag tänkte att jag åt två, inte bara en. Nej, två. Ja, bevis. Ja. Jag såg dig. Två. Så att, så är det. Ja. Jag tänkte bara förtydliga öppettiderna där om ni missade det. Det kommer ju vara öppet alla helger, självklart, på museet. September, oktober, november, december. Sen blir det lite specialveckor kanske när det är lov och sen då har vi öppet lite mer. Mm. Men så är tanken. Ja, var var vi med då? Lättaste sätt att få reda på allting är ju och alltså ja, nyhetsbrev har vi. Hur kan man bli medlem där? Ja, men nyhetsbrevet, det är väl bara att gå in på sidan så poppar det upp. Ja, laxton.se. Ja. Eller följ oss på sociala medier och ja, gå in på hemsidan. Lite då och då så finns ju all information där. Mm. Mm. Det var någon som frågade om den förra utredningen och om hur jag mådde efter den. Men det var ju så fort vi lämnade stället så blev det mycket, mycket bättre självklart. Och vi får väl tacka alla som har sett utredningen Laxton avbryter. Mm, ni är snart där, ni är 90 000 som har sett den. Mm. Vi är superglada och det är väldigt många som har skrivit positiva grejer om den. Och sen är det ju saker ni har hittat i den också som vi tycker är intressant. Och vi ska lägga lite mer tid på sen efter USA. Mm. Så ska vi prata mer om det också. Men det, tack så mycket för allt. Och jag ville spoila en grej, men det vill jag inte göra. Det kommer en bra till. Det kommer en bra till. Ja. Den är klar och färdig och den kommer släppas i mitten av september. Mm. Ja. Ska vi säga någonting att det är var i landet där? Att det är... Ja, vi är i Norrbotten fortfarande. Vi är kvar där uppe. Vi är där uppe och vi har fått tag i ett ställe som vi skulle fokusera lite grann på olika saker, men övervakningen har fångat galna grejer. Mm. Men den kommer ni få se i mitten av september. Jag vet inte vilket datum det blir. Ja, någon gång. Mitten i september. Ja. Kan du inte berätta lite mer om mässan i höst? Kommer ni vara där personligen? Frågar Caroline. Och ja, men självklart kan vi prata lite mer om mässan. Det blir en otrolig mässa, verkligen. Mm. Det är många utställare som kommer komma dit. Det är, men vi har ju bara för att ta någon, så här, alltså UFO Sverige kommer komma dit. Kommer lite föreläsningar där också. Det kommer bli svinkul. Mm. Väldigt många utställare som har allt från kristaller till healing, alltså allt ni kan tänka er på en mysteriemässa kommer finnas där. Och vi kommer alla vara där personligen också. Ja, så vi kommer träffa alla er som kommer. Ja. Välkommen till guld säger vi till Mr. Tommy's Gaming också. Ja.
Och vad är det mer om mässan? Det är ju lördag söndag den 4-5 november. Det kommer säkert komma en liten länk här också kring mässan. Står också på hemsidan, allting. Ska vi ta den frågan också? Martina frågar, går det att köpa biljetter till livearna i efterhand? Ja, det går också. Finns också på hemsidan. Så om man går in där så kan man titta på repriserna. Finns där. Alltså det är mycket på sidan vi har. Ja, herregud ja. Mm. Ja, alltså allt. Där kom länken. Där var länken. Perfekt. Efter mässan som sagt, eller på kvällen den 4 november, då är det ju Beyond Life Party till och med. Och kommer vi grymt, grymt kul, för då är det ju lite drag, lite fest på kvällen där. Och då är vi också där. Vi kommer vara, det blir en lång dag. Vi är där. Extremt lång dag blir det. Men om man skulle vilja åka till mässan då, var ska man åka då? Ja, men det är ju till Borås börjar man åka till. Ja. Och sen åker man till Åhaga och lokverkstan där som finns. Men allt, adresser och allting står där. Ja. Och väldigt många som ska komma båda dagarna, både lördag och söndag och festen. Och sen är det en hel del som kommer att ta både mässan och sen drygt en månad senare så åker vi ju med Spökjakt Cruise och är borta den 1-3 december. Precis. Mm. Det, då är vi också där. Ja, ja, så att, inplanerat. Alltså det är så mycket, mycket roliga grejer som händer nu så att super, super kul. Kan vi säga det också, fast det kommer vi ta med i medlemsliven under USA-resan så har vi lite nyheter. Så ni som har blivit medlemmar och ni som är medlemmar kommer få lite mer info om vad som kommer hända där. Det är någonting lite unikt som vi inte har gjort innan, Niklas. Ja. Och Lenny och Johan. Mm. Ja. Som kommer ske under den här resan. Men det får ni medlemmar veta alldeles strax. Ja. Under medlemsliven om drygt 9 minuter. Ja, har vi någon mer fråga där som jag missade? Nej, men det är ju alltså det som är väl lite grann om hur var det jag läste den försvann den. Ja, det var om någonting om inträde att man går in på mässan och kan man gå ut och in hur man vill där. Det tror jag, men sen är det ju också är det jättemycket folk så brukar man ju köra det här att gå en ut så får en gå in. Ja. Så det blir lite så tror jag. När det är, gäller sånt. Mm. Jag kan inte riktigt svara på det. Men det är så de brukar säga. Att ja, vi rekommenderar att köpa förköp. För att ja, då herregud, har man ja. Sin biljett. Ja, exakt. Exakt. Det är dumt om man åker dit och så är det liksom följt. Mm. Mattias frågade om det är samma på lördag och söndag. Nej, det kommer väl lite variation på det. Ja. Det är det. Så att, och det är olika program också med där vissa har storseanser och där det är föreläsningar och sådär. Så det kommer ändras. Så det är lite olika. Sen utställarna kommer ju vara de flesta i alla fall, inte alla men många kommer vara båda dagarna. Men ja, jag hoppas att ni har möjlighet att komma till den här mässan, det vore ju svinkul verkligen. Ja, herregud ja. Förra veckan presenterade vi 2 nyheter när det gäller utrustning och teknik som vi tog på medlemsliven. Alla medlemmar får ju lite mer info för alla andra och så även var det förra veckan. Ja. Då introducerade vi faktiskt PMA:n Paranormal Motion Alert och yes. Sen pyramiden Pyramid of Truth som jag körde på Laxton Avbryt va? Precis. Ja, och nu har vi inga enheter här. Jo, jajamän. Framför Niklas där står den. Kan det? Ja, men bra. Då kan vi visa upp. Eller Niklas kanske står och visa upp den. Ja. Så kan vi bara ta och visa upp. För är det så att man är intresserad just nu då, vilken håller du i handen? PMA:n, den. Går ju då på ja, Niklas kan visa exakt hur den funkar också där, men du har ju ratten och knästen i känsligheten där uppe och sen är det då om man vill ja, att den känner av ja, vad kan man säga, vibration. Nej, vibration är kort sagt så känner den av det, så utformar den ju precis som en PRS och PRP också. Den, och den kan jag säga just nu, det finns 2 enheter kvar av den. Och sen har vi pyramiden. Vi hade 10 från början här nu. Och pyramiden, den kan man säga, den känner jag också av från sidan ifall någonting, eller någonting kommer in mot enheten så att säga. Så lyser den upp. Nu har du ingen batteri i den heller. Är man intresserad av de här, någon av de produkterna, så hör av er i så fall på order@laxton.se så skulle man kunna så tar vi hand om det
nu. Och det är bra om ni är intresserade, så mejla just nu den här veckan. För sen blir det lite begränsat under kommande 4 veckor. När vi inte, ja. Det kommer fortfarande skickas ut ordrar självklart när man beställer, men det kanske tar lite längre tid. Så det är lite längre leveranstid på det. Ja, för Johan måste åka hem igen och packa. Så att... Och sen tillbaka och sådär. Ja, så att det blir jäkla. Kommer bli lite rörigt faktiskt. Ja. Och helst när du måste ro över. Ja, precis. Jag ska bara svara på en här med. Och... Vi säger bara Ronny, välkommen till Ronny också som kom in som guld. Välkommen. Mm. Sunwave. Ja, den kommer ja. Jag fick leverans idag så att jag ska lägga ut dem på hemsidan igen där, på återskriften. Just det. Fick en tillfråga från var det Fia som skrev om man skulle få någon form av rabatt om man går på museet och om man ska till mässan. Och om den även gäller på fredagen. Och det kommer vi självklart lösa. Är det så att man kommer komma till mässan? Jag tänker att vi kommer köra det under fredag, lördag, söndag. Och vi kommer se hur öppettiden är. Vi kanske kommer reglera det lite grann också. För det är väldigt många som vill komma. Så är det så att man kommer på mässan så har man 50% rabatt på inträdet. Går inte att kombinera med andra rabatter, men då har man det när man då vill gå på museet. För det är många som vill. Så ni vet. Det bokas upp ordentligt, ska jag säga. Det är någon som frågar om hotell och boende under mässdagarna där. Så det börjar bli bråda dagar om man ska boka hotell och sånt. För det fylls upp väldigt snabbt nu. Ja. Kommer ni vlogga när ni åker till USA? Hade varit roligt att se om det kommer att komma vloggar. Ja. Och bara följ oss. Prenumerera på kanalen. Tryck på den här prenumerera-knappen. Och i notiser, den här lilla ringklockan, så kommer ni se när det dyker upp. Då får ni se. Välkommen till Sandra också som brons och Karina som är uppgraderad till guld. Perfekt. Mm. Mm. Vad har vi med då? Ska man förboka sin plats på fredag till museet? Alltså förboka, det går att göra, men då får man ju inte den rabatten här. Så den behöver vi lösa bara hur vi gör på fredagen då. Men vi återkommer med kring just fredagen. På lördagen är det lite lättare då. För då kommer vi att hantera allt det här på mässan nämligen. Mm. På lördag och söndag ska jag säga. Hoppas att ni även kan erbjuda på måndagen, frågar Linda. Okej, okay. Ja, det har vi inte tänkt i och för sig så att det även sträcker sig dit. Men så kan det ju faktiskt vara att en del är kvar. Om man kanske sover... Ja, sover kvar. Mm. Ja, bra input där Linda. Vi får se. Vi kanske, om vi inte ska iväg någonstans. Ja, precis. Alltså det är, den här hösten, hörrni, den är helt galen med allt spännande vi ska hitta på. Och hur många som redan nu är anmälda till mässan och till festen kommer jag inte berätta riktigt än. Jag kommer ta det för medlemmarna. Kommer jag göra det först. Mm. Ja, så alla ni som medlemmar får reda på exakt hur många just nu då som är som har köpt både förköp och som kommer på festen också. Då ska vi se. Har vi någon mer fråga här? Vill ni i framtiden utreda Skinwalker Ranch? Det har varit otroligt häftigt. Väldigt, väldigt spännande. Ja. Sen vet jag inte om det. Jag tror det kan vara ganska svårt att komma in där. Eller? Ja, det tror jag nog definitivt. Mm. Hallå från Norge säger vi där också. Ska vi se. Nästa vecka kommer jag se live från USA. Många som ska se. Kan vi ta en lite snabb omröstning? Jag ser att det är bara 2 minuter kvar. Men hur många här inne kommer att titta på direktsändningen från The Conjuring den 8 september? Kan vara lite kul att se. Nej, alltså det är ju helt otroligt. När man tittar mer och mer på alla de här dokumentären också. Man ser den här dottern. Vad heter hon nu? Andrea Perron eller? Ja, vi säger det. Andrea. Ja. Andrea. Och när hon sitter och berättar att jag glömde bort namnet. Men och hon har upplevt med sina syskon i det där. Man är lite, första gången jag känner mig lite orolig faktiskt. Ja. Ja, men vi har lite grejer. Vi ska, alltså så här, det är 2 twister här nu som vi håller på att titta på. Som vi vill genomföra. Vi kommer prata om det här när vi väl är där. Men ja, den här vill ni inte missa. Är det någon live ni någonsin har tänkt titta på? Så se den här i så fall. Precis. För det är... Ja, det är helt galet. Mm. Välkommen Daniel också. Jag sätter 1 minut kvar. Ska bara kolla. 91% ska kolla direkt sändningen. Wow. Precis. Riktigt kul.
himla roligt. Tack för det hörni. Det kommer bli så kul att få sända hem till Sverige och att ni är med oss live därifrån också. Allt kan hända på de här livesändningarna. Det har vi märkt. Verkligen. Ja. Men glöm inte bort nu. Vi har ju Kristallen framför oss. Kristallen ikväll klockan 8. Klockan 8. Börja rösta. Och förhoppningsvis kanske det blir en fjärde. Det hade varit helt otroligt. Det kommer bli en fjärde. Ja. Nu är det bara så här. Positiv. Nu tänker vi så. Det kommer bli en fjärde Kristall. Kolla. Ja, nu har han. Men med hjälp av er. Självklart. Ja. Det här kommer inte gå annars. Nej. Kan jag säga. Det här kommer inte gå så självt. Ja, för nu är det stenhård konkurrens i kväll. Så nu är vi en, hoppas ni är med oss. Team effort allihopa där ute och så fixar vi det. Ja, det ska vi göra. Grymt hörde. Vi hoppar över till medlemsliven. Tack alla ni som har tittat. Och ja, ni medlemmar, ni hoppar över till nästa. Ja. Yes. Mm. Och ja, vi syns när vi syns. Ja, då. Det gör vi. Hej. Ha det bäst. Hej. Tja.